Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi ha någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att ni vet att jag har gjort videos tidigare där jag testar lite trending maps och med olika creative 2.0 mappar. Och nu är det dags igen, jag tillsammans med Elis, vi försöker hitta lite random maps, både trending, populära men även lite så här annorlunda, lite konstiga maps. Och vi ska se vad är det för typ av banor som finns där ute i Fortnite Creative. Jag hoppas ju att Fortnite Creative kommer att explodera och verkligen bli bra så att man kan göra mycket content för det. För det är fett kul att spela in. Tumma upp videon om ni gillar det jag gör. Subscribe på kanalen och använd gärna Creative toppen om ni supportar mig. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Tjena mannen. Läget jag. Tjena Elis. Är du tillbaka? Ja du. Tänk va. Fan vad kul. Vi ska köra Death Run idag. Motorcykel Death Run. Kul va? Sheesh. Oj vad betyder det? Sheesh. Alltså att det är nice. Ja, fett nice. Ja, fett nice. 75 level. Elis, du har ju blivit cringe. Nej du, det är du som säger att jag ska säga det här alltså. Vad är det här för trash map då? Den är ju ganska nice actually. Jag tror ganska den är gjord nice. I Creative 2.0. UFN heter det. Ja, just det. Vilket spår kommer vi från? Deutschland kanske. Jag tror engelska nu. Vad ska man ta? Rules? Nej, bara start game. Är det här fett eller? Ja, det är typ, jag har inte kört den. Alltså jag har ju bara kört början på den. Men det är typ någon slags Death Run med motorcyklar. Den är jätteenkel. Den här är lite jätteenkel. Det är den, inte för mig i alla fall. Kanske för dig. Alltså ska vi tävla nu? Det bestämmer du, ska vi tävla eller inte? Ja. Ja okej, det här kommer ju vara riktigt lyx för mig. Vänta, hur fan. Vänta, paus. Nej, jag är med. Aj bro, det där är tjuvstart. Det är inte tjuvstart. Ajo, han gjorde det så jag dog. Nej, jag dog med. Vad ska man göra egentligen? Du ska parkoura dig fram genom mappen. Alltså man mappen. Kan ska koppla in sin kontroll. Ja, kontroll är skitlätt. Okej. Okay. Vad är du då? Jag är bakom dig. Han byter man plats då? Här, jag sitter fram. Oj, jäklar, nu byter jag plats här så jag ska styra. Men vad fan, jag har ju RPG och allt. Men den behöver du inte använda. Hur byter man plats? Alltså det är väl tänkt att alltså, ifall man vill resa så kan man använda den som en typ, ja, du fattar. Men vi kanske bara ska köra Death Run som så, ja. Ja, nu kör vi då, är du med? Ja, ja. Alltså min gubbe håller ju på att byta plats. Kolla, han håller inte ens grejerna på styret. Nej, kontrollsök. Jag tar vikt det där. Vänta, måste man köra om varje gång? Varje gång du dör? Ja. Jag vet inte, nej, jag tror, här är nästa checkpoint, den här gröna ringen här. Du kommer inte till den, va? Jag tror detta är en Death Run. Yep. Det är ju Death Run, det är ingen tävling då ju. Man kan tävla, men ja, men det skiter vi. Nej, vi kör Death Run då. Ja, är du redan i mål? Nej då, jag står här och väntar på dig. Okej, okay, jag är redo. Ska man ta coinsen? Det väljer du själv. Man får XP typ, men det kan ju, ja. Wow! Vilket hopp. Är denna 75 levels? Ja. Ja. Oj, Arik. Jag måste hoppa upp igen. Ja, den är väl inte 75 levels denna? Jag tror det. Aha, jag är på level 9. Okej. Okay. Ja, då kör vi då. Vad ska vi? Bara hoppa ut på den här tror jag. Kommer vi upp någonstans. Nu ser man vilken level man är på då. Oh my god, det ramlar ner hela tiden från den där. Du verkar inte vara så bra på detta. Nej. Jag är inte så bra på motorcykeln, nej. Du har ju moppekort och grejer. Det är inte shit. Har du det? Nej, du har. Ja, just det. Jag har haft moppe sen... Vänta nu här. Nu måste jag tänka. Jag är född 1993. 15 tog jag moppekort. Vilket år var det då? 2003 plus 5. Det är 2008. Moppe sen 2008. Det var ju då jag föddes. Var det? Ja. När du föddes körde jag runt på min moppe. Ja. Jag hade ju trampmoppe på min tid. Ja, riktigt. Eller cykelmoppe. Man cyklade igång den. Nej. Jo, det är sant. Men det är väl så här, alltså, det vore bara att man åker så här och bara typ i början så här bara trycker på någon knapp. Typ. Ja, men man cyklade igång den från början och sen kunde den ju köra av sig själv. Aha. Alltså ja, vid starten så var man tvungen att cykla. Fett cool. Och jag hittade den utomhus så jag tog hem den. Oh, det är gangster-style alltså. Hittade den utomhus och tog hem den och sen blev det min. Nej, men det var så här, jag hittade en cykelmoppe ute. Tog in den i bilen och körde den hem den och lämnade in den till polisen. Och sen om ingen kommer hämta den hos polisen efter typ 3 månader eller vad det är, då får man den själv. Ja, just det, som så hittar gods typ. Är det inte så? Jag vet inte, kanske inte nu för tiden, kanske då. Ja, jag får med det. Så det slutade med att ingen eftersökte den cykelmoppen så jag fick den. Chill. Jaha, vad ska vi nu då? Vi ska framåt här och hoppa på den där hoppen typ. Ja, den här banan är ju långsökt. Nej, det här skiter vi. Det här var ju astråkigt. Ja,
Ja. Finns det inga roliga grejer? Det finns det säkert. Men du har inte varit ute så jättelänge så det finns ju inte så här sjuka grejer. Vi kan testa lite random maps då. Ja, okej. Okay. Är du med mig här nu då? Ja, nej, jag har inte kommit in än. Wow! Jäklar vad snabbt det går. Det här är lite kul. Det här är coolt. Man kan köra grejer och grejer. Podtrucks. Vad ska man göra då? Jag har ingen aning. Alltså är detta en fight? Ja, tydligen. Det verkar som det. Kolla, testa sprinta då. Jäklar! What the hell? Här är elefant här borta. Åh, oh, jäklar vad coolt. Vänta, vi springer bort och kollar på dem. Springer du dit? Ja. Jäklar vad det går. Jag kommer med min stridsvagn. Det går mycket snabbare att springa. Alltså det är sjukt att detta är Fortnite och står jäkla elefant här. Oh my god. Kom och kolla på elefanten. Det är sjukt. Den rör på sig grejer. Den ser realistisk ut. Vad sjukt. Det är det sjukaste jag sett. Jäklar. What the hell? Ser den realistiskt ut? Ja, den ser lite buggig ut bara. Men alltså ja, lite buggig ser den ut. Men ja, alltså faktiskt, den ser faktiskt realistisk ut. Ja. Om vi bortser från hålen och... Ja, fläckarna som inte sitter på sin plats. Men man skjuter den då, man skjuter igenom. Alltså vad är det här för maps? Det är sjukaste. Här är en massa bilar. Alltså den som gjorde den här mappen, tänkte ni då att man ska in och köra sånt här och inget mer? Ja, alltså antar väl att det är för, alltså Creative 2.0 är för typ, det är för tidigt så att ingen har hunnit göra något så här riktigt bra. De har bara testat coola saker typ. Så det är detta då? Man verkar som det. Det är det vi gör. Men det är då coolt att det här är Fortnite. Ja, en månad har det varit ute, då måste de väl ha fixat något. Finns det fler djur i öknen? Utforska. Och öknen då? Aha, wow! Oh, det här är helt sjukt. Alltså gör de något vettigt av detta kan det ju bli coolt. Men vad fan, alltså är det en katt eller vad är detta? Det är typ så här, vänta, vad, jag ser typ inte vad det är. Det här är en katt, ögonen ploppar ut ur katten och tungan är buggad. Ja, oh, vad i hela? De här mapsen är cringe. Är de cringe? Ja. Oh. Nej, jag fattar ingenting. Nej, inte jag heller alltså. Men det var den mappen. Ja. Ja, men det var kul. Vi testar någon annan. De har så bra thumbnails på sina banor. Och sen när man går in så är det skit. Beans party. Nej, vi testar. Ja, man ska ju vara fem. Är du inne? Ja. Det här ser fan kul ut. Ja. Jag har inte sett, men jag fattar. Idén är rolig. Du får inte kolla på min stream nu. Okej, jag stänger den direkt. Hoppar du runt i något? Nej, jag är... Nu är jag sniper. What the hell? Det är så här animerat typ. Okej. Du ska lista ut vem jag är. Och de här alla. Ja. Ska vi se vem som är minst bot. Så jag ska inte ställa så här, alltså jag ska bara lista ut vem det är som när ni går runt typ. Jag vet inte. Vad ska man göra? Ska han bara skjuta? Eller ska jag lista ut vem det är? Jag vet inte. Ja, du får bara testa skjut någon. Ja, okej. Okay. Ah, men vadå? Det där är cheating. Nej, jag lovar. Det där är ju cheating. Nej, va? Jag lovar. Jag kollade inte din stream. Jag bara såg bara direkt och så bara sköt jag den första som jag såg. Det var längst fram. Vad tror du allihopa? Är det där cheating eller inte? Nu blev jag en sån där böna. Blev du? Ja. Vad ska jag trycka då? Du ska gå in i någon längst fram där och in i sniper. Oh, ja. Så du ser du har quest du ska göra. Ja, va? Uppe till vänster. Ja, okej, okay, ja. Men ser du mina quest? Nej, jag ser inte. Så jag ska lista ut här vem som beter sig lite suspicious. Ja, okej. Då börjar jag gå här då. Har du en spärd? Gå. Ja, det är klart. Jag försöker göra så att du inte ska hitta mig. Han ser lite sass ut. Fan, hur ska man göra det här? Jag inspekterar dem. Om det är någon av alla som har något konstigt mönster. Vem tror vi? Ja, jag tror fan det är den där alltså. Nej! Miss! Åja! Let's go. Så du är alltså någon av de här? Japp. Känner du att du smälter in? Ja då, jag känner mig som en sån här, vad heter det, skådespelare som ska smälta in. Alltså, vad fan? Jag klarar ju på first try. Nej. Ja, men alltså, vänta nu här, nu har jag skjutit tre. Okej, men du får ju inspektera dem noga och se vart de går och så. Jag inspekterar ju dem. Ja, okej, bra. Du måste göra questen med. Jag håller på, jag är klar med en quest nu. Va? Så, en quest klar. Okej, vem var lämnade in något? Två missions menar jag. Du lämnade in något. Nej. Oh my god, jag kommer vinna. Den då? Nej, men alltså, vad? Han ser sass ut. Yes! Där, ja. Det var alltså clownen. Ja. Vad hade du för quest? Jag skulle så här typ, vad heter det? Ja, tömma trashboxes. Alltså soptunnor typ. Ja. Och så skulle jag lämna ett brev. Mm. Oj, nu gör jag den här igen. Du ska kolla på min va? Nej då. Okej, okay. Mina quest där uppe alltså. Så, nu är jag snipers.
Haha, miss. Oh my god, så jag sköt han för att han vände sig jättesnabbt om. Okej, de här ser ju lite suspicious ut. Bananen. Kan det vara snälla bananen, tro? Kanske. Där är Mr. Beast. Vad är hela? Vad är det? Jag ser det där. Nej, så, ja. Det där var så dåligt. Alltså, jag gick ut till dem och sen vände om. Nej, vadå? Ja, du roleplayade lite dåligt där. Ja, det var fett. Det var jag fattar inte vad jag gjorde med questet. Det blev ju massa där. Jag fattar inte hur jag fick ut det. Vi lämnar där. Det var ju... Alltså, det var ju coolt, men det var ju inte coolt. Det var en cool map. Det var ju bra, men inte kebbebra map. Den är rolig. Extreme Hill Race. Ja. Nu ska vi ha jäkligt kul här, Elis. Ja, okej. Ta en moppe. Ja. Och så kör du upp här. Ja. Så är detta en ultimate... Det här är tävling nu, så du vet. Va? Ja. Va? Ja, det kunde du ju sagt lite tidigare. Vadå, chillar du bara? Ja, jag körde ju bara efter dig. Ja, eller hur? Kör förbi mig då. Men det kan jag ju inte nu. Du som har moppekörkort, borde du kunna detta? Jag har bara EPA-körkort faktiskt. EPA? Ja. Är du en EPA-raggare då? Nej, du. Eller... Har du en EPA-bil? Eller en EPA-traktor? Ja. Ja? Ja. Va? Ja, vad är det med det? Men vadå, är du en EPA? Alltså, är du en raggare? Nej. Varför har du en EPA-bil? Är du? Jäklar, vad är det för bil då? Din Volvo. Volvo V70? Nej. Och jäklar, här var stup. Alltså, jag kommer inte ens in till checkpoint. Har du kommit dit? Ja. Okej, vänta på mig då. Du, så det var ingen tävling? Jo, typ. Okej, ja, men jag väntar här på kullen här borta. Vi tävlar med bana för bana. Okej. Så 1-0 till dig? Ja. Snacka om att göra om reglerna till sin fördel. Ja, verkligen. Så du har alltså en EPA-traktor? Eller säger man EPA-bil? Nej, EPA bara. Vad EPA? Ja. Alltså, dunkar du musiken ändå? Ja, det är klart. Men alltså, kör du runt med den? Men ja, alltså, vad skulle jag annars göra? Det är inte så jag har den i garaget. Nej, jag kan inte se det som en EPA-raggare. Ja, men... Du kör du runt på vägarna och blockerar... Du kör runt på 80-vägar och blockerar bilar som bilister du som mig. Nej, jag har aldrig kört på en 80-väg. Ströga kanske det då? Ströga du? Man gör ju det när man kör EPA. Nej, men vadå? Kör du runt och hem till dina kompisar, hämtar upp dem och så kör ni runt med EPA-bil och glider? Det är bara ibland att man har så här träff typ. Men är du med på dem då? Ja, det är klart. Alltså, det här är det sjukaste jag hört. Nej, det är inte så sjukt. Det är ju fan sjukt. Du har ju moppe. Du har ju moppekörkort. Ja, du var 15. Ja, på min tid fanns det inte ens en EPA. Men bro, då har du en sån här traktorskylt där bak då. Sån triangel. Ja, annars är det olagligt. Har du trimmat den då? Ja, det säger jag inte. Det här är det sjukaste. Jag blir fascinerad. Generad? Varför blir du det? Nej, inte generad. Fascinerad. Aha, fascinerad. Nej, inte fasch. Fasci. Så, jag har checkpoint. 1-0 till dig då. Ja. Har du redan kört in i mål på nästa bana eller? Nej då, jag står ju och väntar här nere. Nedanför kullen där. Ja, Kebbe. Det var nära. Alltså, vi har ju tävling nu. Varför kör du här? Nej. Det har vi... Oj. Alltså, så kör jag efter dig. Alltså, har du stått så länge där framme för att veta att vi ska trilla ner för ett slut? Ja. Ja, men va? Nej, vi börjar om. Du skämtar. Fanns det inga checkpoints då? Finns det inga checkpoints för denna? Det här pallar man inte jag om. Nej, det är kört. Vi lämnar. Varför lägger du inte in checkpoints i en sån här map? Jaha, har vi någon sista rolig map då? Eller? Det är bra att fråga det. Men den då, Glaggeland. Alltså, är det live nu? Är du inne? Ja. Vad är det då? Jag är här. Men alltså, vad är detta? I Speed Simulator med smileys. Alltså, det var någon som skrattade precis. Va? Hörde du det? Va? Ja, det var något. Oh, jäklar vad det blev. Jag fattar ingenting. Hör inte du någon som skrattar? Nej. Alltså, vad är detta för maps? Kolla i taket. Det är för fan... Det är ju smileys i taket. Vad är det här? Det här är typ en blandning av Speed Simulator och... Oh my lord. Jag hörde det där skrattet nu. Ja. What the hell? Vad är det för typ av skratt? Blir du rädd? Ja, det var ju jättescary. Jaha, det var den här mappen. Ja. Det var den. Jaha. Nej, men vi tar en annan då. Hela Creative 2.0 är ju troll deluxe. Eller hur? Alltså, borde inte de, men det finns ju map som heter typ såhär Epic's Choice. Ja, de borde vara bra. Fast vissa av dem är såhär PvP bara, såhär man ska typ fightas. Ja, Epic's P. Ja. Ja, Player 2, det har 18 000 different game positions. Place your game piece tag. Oh, den är fett kul. Ja, den där ser faktiskt kul ut. Welcome to Millboard, do you want to watch a tutorial? Nah. Okej, vad gör man på denna då? Jag vet inte, vi kanske vill kolla på tutorialen. Kanske skulle kolla på tutorialen? Ja. Ska du också pickaxa något? Nej, det är bara du. Är det du nu? Nej, du är fortfarande gul. Jo, nu är det jag. Okej, pickaxe, space to place a piece.
Alltså okay. Vi kanske skulle kolla på tutorialen. Ja, vi vet ju inte vad vi ska göra. Är det någon som vet vad man ska göra eller? Jag trodde det var schack. Nej, det är det ju inte. Ja, nu okay. Kollar vi på den här dumma tutorialen. Ja, ah, kolla, vi är här tillsammans. Ja, kolla här. Nu ska vi också kolla här, okej? Okay. Jul, ja. If your game piece is locked in, you cannot move. Okej, okay. Så man kan inte... Ja, om jag har trappat din så kan du inte move typ. Ja. Och det här är det game pieces. Cannot remove a figure from a mill. If you have 3 figures left, you can jump into any free field. Jag fattar ingenting. Ja, det är någon som har tagit in eget initiativ och bara gjort alltså, är detta något hittepåspel eller? Ja, det är någon som har hittat på något random spel. Ja, det är din tur då. Ja, okej. <okay. laughs> Men jag fattar ju nu då. Kan jag välja här? Jag kan ju trappa in din. Ja, det är typ det man ska göra, tror jag. Är det jag? Ja. Lite tråkigt eller? Nej, det här är skitkul. Elis, jag kan inte fatta någonting. Det gör inte du heller, tror jag. Jag fattar allt. Är det din tur? Ja, jag vet. Tänker du på ett spel du inte fattar? Ja. Nu har jag ju vunnit. Va? Nu får jag ju 3 i rad. Nej. Så har jag vann. Nej. Men det stod ju något om 3 i rad. Jo, jag vet. Men alltså, det är inget. Alltså, det är ju något. Oj, vänta. Pickaxe an enemy space to remove a piece. Så, det var bara för jag hade 3 i rad. Va? Oj, jag har lyssnat på reglerna. Ja, men wow. Är det du nu? Ja, nej, nu är det du. Och du kommer ju sätta den här för att inte du ska få en 3 i rad. Alltså, jag fattar inte. Och nu kan jag ta in din... Nej, men jag tar det. Pickaxe. Hur vinner man då? Är du? Så. Oh my god, du hade världens läge att låsa in min om du hade satt den här. Då hade du låst in denna. Ja, ja. Alltså, ja, vet vi ens vad vi ska, hur man vinner? Ja. Hur då? Den som har flest vinner. Nu har jag ju trap. Eller är det den som har flest? Känns... Alltså nu satte du dig i skiten, för nu gör du så jag trappar dig. Kolla alltså, nu. Alltså jag fattar noll. Nu kommer du där. Eller du är trappad. Ja, eller? Jag tror det. Jag fattar inte varför man ska göra sånt. Det här är ett IQ-spel. Fan vad kul spel. Jag kan bli proffs i detta. Ja. Eller hur? Vinna earnings i det här. Här får jag ju 3 rad också. Boom. Där. Då borde jag kunna döda en av dina då, va? Ja, då kan jag döda den. Och då kommer jag få 3 rad där med. Så kanske det är jag igen bara för det. Nej. Det är jag. Inte. 3 rad. Wow! Snyggt! Woop, woop, woop. Visst är det kul? Tackar. Ja. Det är du väl? Nej, eller jo. Nu ska jag remova. Tänk du smart. Ja. Jag fattar inte. Här är där. Och jag fattar 0. Och sen bara boom. Vänta, hör du musiken? Nej. Man kan inte remova såna som är i 3 rad. Ah, de är lockta. Ja. Kul! Då borde jag kunna remova den här. Oj. Ja. Precis, det är coolt. Det är fett. Och nu är det coolt. Du som kör. Sätter jag den där? Sätter jag den... Fan, men du får du 3 rad. Ja. Då kan du remova en av mina. Alltså, fattar någon någonting eller? Om ni fattar, skriv ja. Jag har börjat förstå lite, men jag vet inte riktigt hur man vinner dock. Jag antar den vinner den som har flest ut i slutet. Ja, precis. Typ. Ofta du tog den. Jo, vad hände? Ja. Nu är det du som ska välja. Då får jag 3 rad där. Då kan jag döda en av dina då. Japp. Yep. Fast inte de, jag har typ bara 3 rad, eller? Tar jag, och då kan inte jag remova den då. Eftersom den redan är 3 radar. Så då måste jag typ ta den då. Ja. Fett kul! Det här är ju tänkspel. Det är tänkspel deluxe. Känner du att det börjar lukta brända celler här? Min hjärna är ju på högvarv. Det känns som jag har övertagit. Ja, men det var för att du listade ut vad man skulle göra före. Ah, skyll på det. Nej. Alltså är detta ett eget spel han har kommit på? Wow. Ja, vad där är hon, eller jag tror det. Är det jag nu? Ja. Alltså nu måste man ju tänka till här. Oj, vad hände? Pick as your own. Vänta, har jag flyttat min nu? Nu måste jag kolla här. Ja, du så här, typ så här first place eller så om du vill flytta den nu så ska du skjuta på den typ. Skjuter man. Ja, men pickaxa på den här vita så där. Ah, men det vill jag inte ens göra. Let's go. Så där ja. Va? Hur kunde det? Varför fick jag göra det denna rundan? Det är en bra fråga. Kan jag testa att lägga en till 3 rad bara? Om jag tar den där och så går jag dit. Så, och så flyttar du denna där upp hit. Ska jag flytta den? Upp hit här. Här jag står. Hit? Ja, flytta den hit här. Mm. Jag ska bara se vad som händer. Hur vet man ens vilka 3 rad man har haft sen innan? Ja, de verkar inte typ vara viktiga i början, kändes det som. Så, och sen flytta den här någonstans. Var du vill. Jag kan inte flytta den. Så, vänta, nu kan jag flytta. Så, och så lägger jag en 3 rad här. Ska vi se vad som händer. Nu kommer få 3 rad. Och vad händer då? Ja. Ingenting. Jo, jag kan remove en av dina nu. Va? Så det gäller att man skulle få... Eller va? Nej, det är inte alls dina. Den dog ju inte ens.
Jag har dig typ lockt. Nej, det är du inte. Nej, Elis, nej. Vi skippar detta. Det här är ett spel för Albert Einstein. Japp. Jaha, allihopa. Där har vi massa olika konstiga Creative 2.0 maps. Vi har testat skitmånga och ja, det är som vanligt. De är lite trolliga. Hello. Ja, det verkar ju som att Creative-communityn har gått och blivit trolls allihopa. Ja, alla är troll. Troll creators, Creative 2.0. Men, ser ni detta på YouTube, dra en fet tumme upp, subscribe på kanalen och använd creator-kod kebabbergtoppen så ses vi i nästa video. Ha det fett, hej då Elis. Hallå. Knäppte du med ditt finger så du skulle försvinna? Ja. Coolt.